det är ju såklart lite ovanligt att bli fastad så tidigt ändå. Ja. Särskilt bland fotbollsspelare också så har de inte till vanligheterna direkt. Många som har en liten annan livsstil eller vad man ska säga. Hur menar du då? Gillar att vara uppe lite senare på kvällarna. Och Spela FIFA. Gå på ett tag. Ja, typ. Något i den stilen. Men, det har inte varit någonting för dig? Nej, inte riktigt. Utan jag föredrar faktiskt mysiga fredagshemma kvällar med Let's Dance. Med lite Let's Dance och gladiatorerna och allt vad det heter. Kör du ingen? Nej, jag har faktiskt aldrig prövat ens. Inte en droppe? Nej. Jag vet inte. Nej, det är ju inget konstigt med det. Nej, bara säga att det kanske inte är så vanligt om man nej, är 21-22. Nej, precis. Varför har du valt att hålla dig undan? Har det varit någonting som du kände att det kan jag vara utan, eller? Ja, alltså det har liksom aldrig blivit så bra. Alltså, det var ju, alltså många kompisarna började ju rätt ung ålder. Ja. Då så tyckte jag liksom nej, fanns inget intresse av det. Trots att det var många som man umgicks med och så här som gjorde det. Men nej, jag tänkte också då i den när man var så ung att det var dåligt för ens fotboll liksom också. Ja, du tänkte så redan då? Ja. Men en gång så där med plugget eller med... Nej, aldrig faktiskt. Fotbollslaget på någon turné, ja. Du har sett många fulla fotbollsspelare. Ja, det har man gjort. Men nej, utan det... Målinriktad i tidig ålder? Mm, men det... Sen så har det ju bara blivit att man... Ja, så fort någon ska dricka eller så här så har man inte varit intresserad liksom. Nej.